Ja, idag så ska jag och brorsan resa till Gamvik i Nordnorge. För det är nämligen som så att jag ska få följa med på hans båt och testa på livet som krabbfiskare. Och att köra till Gamvik, det är rejält långt. Närmare bestämt drygt 150 mil från Sundsvall där vi startar då. Men vi kommer dela upp resan först med en övernattning i Luleå och sedan på den norska sidan i en liten sameby som heter Kaitokeno. Och därefter, då är det raka spåret till Gamvik som gäller. Yes! Äntligen framme i Gamvik. Men vilken resa! Och något så jävligt långt att köra. Ja, vi får vara glada om vi lyckas träffa kudden innan vi somnar. För vi är helt slut alltså. Vi möts av det hårda januarivädret redan första dagen här och det blåser så pass att det knakar i huset. Det är helt galet. Och dessutom rätt surrealistiskt att börja dagen med att skrapa rutorna på huset. Och eftersom det eventuellt skulle blåsa huggorm framåt eftermiddagen så kände vi att det var inte riktigt läge att försöka ge oss ut på havet idag, men vi ska i alla fall ner till båten för att förbereda all materiell, så när vädret tillåter, ja, då är vi redo. Tja! Är du på butiken? Nej, jag inte kommer dit. Den vägen är väl stängd där. Va? Eller stängd, men det är väl kolonnerkörning. Kolonnerkörning, ja. Ja, nu är det som så här att när det blir dåligt väder i Nordnorge, då kan man inte köra på vägarna hur som helst. Och speciellt inte när man åker över fjället som vi gör. Utan då stänger de av vägen med vägbommar och så får man helt enkelt vänta på en plogbil som sedan tar täten då. Och tydligen kan det vara så pass att de stänger av vägen helt och hållet. Och just nu så har vi ingen tillgång till internet, men som tur är så lyckades vi i alla fall få kontakt med Ulf som kan hålla oss underrättade med väderstatusen. Så nu får vi bara hålla tummarna att vi tar oss tillbaka. Och det hjälpte faktiskt den här gången. Och efter många om och men så kan vi egentligen njuta av en kopp fika i stugvärmen hemma hos Ulf. Och ja, innan vi gör kväll här nu så är det en sak kvar på agendan. Skottning. Idag blev det en okristligt tidig start. Vi snackar alltså det välj 04.00 och anledning till det är att vi måste maximera dagens ljusa timmar eftersom vi ska ut på havet idag.
Och det är cirka 1 timmes bilkörning då till hamnen och sen ytterligare 2 timmars båtfärd då till fjorden där vi ska sätta krabbburarna. Nu ska också tilläggas dagens ljusa timmar i Gamvik. Det är typ mellan 10 och 12. Alltså mer blir det inte. Men det är ju absolut ingenting, för både jag och David vi är rätt så taggade att äntligen få komma ut på havet och köra igång med fisket. Och under tiden David kör så håller jag på att preppa burarna med bete. Alltså det vill säga nätpåse med fryst fisk då, som man fäster i varje bur. Sen är det bara att börja sätta alla länkarna. Och varje länk har 5 burar med 16 meter rep mellan varje bur. Och efter den första är kastad, då gäller det att vara redo med nästa. Eftersom 16 meter rep kan försvinna rätt snabbt. Framförallt om det blir något trassel. Totalt ska vi sätta 6 separata länkar innan vi är klara för dagen. Så nu låter vi helt enkelt burarna ligga till nästa dag och vi kan be oss tillbaka till hamn nöjda med ett bra dagsverk. Idag så kommer vädret inte att bli bättre, för det kommer cirka 10 meter snö och vågorna på havet det är bara sinnssykt stora. Så istället för att bli bara till kosa sig där hemma hela dagen. Hemma hela dagen på grund av dåligt väder? Nej, riktigt så fungerar ju inte jag och David. Och bara för att vi inte kan ta oss ut på havet och att vägarna är stängda så hindrar det ju inte att man tar sig någonstans till fots. Det får helt enkelt bli ett äventyr i närområdet idag. Sitter här och laddar i snöyran. Helvetes. Alltså jag ska hoppa i ishavet. Det är sant det. David har ju liksom så här fridykargrejer självklart. De värsta jävla simfenor och allting. Det kommer bli hur ballt som helst. Efter en sådan lång tid i mörker så får Gamvik äntligen se solen igen. Och det blev som ett litet happening. Folk i byn kom ut ifrån sina hus och stugor för att umgås och så för att njuta av årets första solstrålar. Eftersom det ska bli bra väder imorgon så kan vi ge oss ut på havet för att ta upp bruket. Och faktiskt, vi åker till hamnen redan idag och det är delvis för att slippa köra imorgon bitti och sen delvis då för att alltså jag är rätt sugen på att testa på att övernatta i båten. Något som David kanske inte är riktigt lika exalterad över med tanke på att han gör det hela tiden. Men vad gör man inte för lillebrorsan? Fan vad kul det här är alltså. Ja, det är som lite att bygga koja det här. Ja, exakt! Ja, precis! Så jävla bra! Jag känner mig som en riktig båtkille. Men det är jag inte riktigt än. Det var lite trögstartat för oss båda tror jag i morse här, men trots det så gick det riktigt bra att komma sig iväg. Och nu är det faktiskt inte långt kvar tills vi är framme, så det är hög tid att göra sig redo. Jo du tack, som kusin Anders skulle sagt. Nu har vi fått krabba alltid.
Och efter vi har plockat upp alla 30 burarna ska vi helt enkelt göra om hela processen. Och det är ju allt ifrån att fylla på med nytt bete i varje bur och till att sätta alla 6 länkarna igen. Ja, fan vad tungt det är. Ja, det är bara flaggen kvar, sen är vi klara för idag. Eller ja, vi går bara hem och nu är det 2 timmars körning framför oss. Men jag måste ju säga att sitta och puttra fram så här på havet med musik i lurarna och storslagen natur och sen båten full av krabba, då kan man ju lätt tänka sig livet som krabbfiskare. Nu har det blivit dags att ta farväl av Gamvik för den här gången. Och ett stort tack till Ulf för ditt trevliga sällskap och för att du tog så väl hand om oss. Och sedan till dig brorsan för att jag fick uppleva ditt spännande och äventyrliga liv här uppe i norr. Jag ser redan fram emot nästa resa tillsammans. This is a waltz thinking about our bodies, what they mean for ourselves. Där är alltså Paula på väg för att upptäcka Nordpolen. Hon går ner, hon tar de första skritten. Det här är historiska ögonblick. Hon går ner och hon har funnit vattenlinjen. Är det Nordpolen? Är det Grönland? Eller är det rätt och slätt bara en koloni i Kebnekaise? Hon tar de första stegen. Det är historiskt. Det är historiskt. Är det Granada? Är det Falklandsöarna? Nej, det är Gamvik!